blir så här nervös typ. Nervös? Det ska man inte vara. Nej, jag vet. Jag är så jävla peppad. Hade en så jävla bra kväll igår, så man är ju... Ja, du är skit... Ja, får vi se en dubbel backflip upp här nu. Absolut. Minst sagt. Fan, det är läskigt att åka ner alltså. Visst gjorde jag det? Ja, det höll på att låsa framhjulet. Ja, jag vet. Man borde ju kunna sitta ner och glida ner. Sitta ner och bara mäh! Jag vågar inte den här, alltså. Det säger så jävla stopp alltså. Ja.
dag. Jag har gjort det värsta gropen här. Ja. Jag var inte beredd på den här klacken här. Ja, jag såg ingenting. Det var ju bara dammigt. Jag tänkte det går nog rakt upp här med. It was at this moment that he knew he fucked up. Fan. Jag tänkte jag skulle rulla ner. Ja, då för fan. Nej, jag märkte det. Det var lite för lite. Ja, det är mycket. Ja. Jag fick lite ont i benet där faktiskt. Aj. Ja, du fick jätteont i benet. Ja.